Nu tändas 1000 juleljus på jordens mörka rund. Med dessa vackra ord från en bekant julsång hälsar vi alla, både barn och vuxna, välkomna. Idag utlyser vi julfred. Utlysande av julfred innebär att vi tar emot julen med frid och kärlek i våra hjärtan. Julen är Jesusbarnets födelsefest, och vi ska därför respektera den genom att stilla, genom ett stilla och fridsamt uppförande. Nu är det mörkt ute och stjärnorna glittrar om kvällen. Ibland, om du tittar riktigt noga, kan du se en ljusstrimma på himlen, ett stjärnfall. Då kan du önska dig någonting. Om du önskar riktigt mycket, kan din önskan bli sann. Vi har alla olika önskningar. Någon kan önska sig att det skulle börja snöa, så att vi skulle få en riktigt vit och snöig jul. Då kunde vi åka i pulkabacken, skida i skogen eller skrinna på isen. Vi kan också önska oss julklappar. Stora paket, små paket eller många paket. Ja, julen kan föra med sig många roliga överraskningar. På julen vill vi alla vara tillsammans. Med mamma och pappa, med syster och bror, med farmor och farfar, mormor och morfar och goda vänner. Vill vi njuta av julglädje och julfrid. Vi önskar att ingen ska behöva vara ensam, och att vi alla ska dela med oss av julglädjen till varandra. Att dela med sig är en fin sak. Det är just det som har julen till. Låt oss alla ta emot julfredens budskap. Låt oss njuta av fred och kärlek, gemenskap, lugn och glädje. Härmed utlyses julfred för alla dagvårdens barn och vuxna, med en önskan om lugnt och fridsamt uppförande under helgdagarna. Slutligen tillönskas alla en riktigt fröjdefull julhelg. Jag sitter Piri, ni är liten ring och dansar runt. Bra, ännu lite till, gäller det här. Hyvä, ja taas kannat eteen, helana fram. No niin, Tampa, tömistellään oikein kunnolla niin, että koko kaupunki kuulee, että täällä on kaikki päiväkotilapset. Sen hoppaadi. Ostampa. Ja hypitään. Hyvä. Muistatte, että taputetaan jalkutiet. Niin klappaako vieressä?